Avsnitt 53. Lägg av, jävla idiot. Ja, förlåt. Det är inte det vi är här för. Spelar ingen roll vart vi är, vem vi är. Men vi är hemma. Lägg av! Okej. Okay. Blir inte rädd, va? Vi blir inte rädd. Ser jag rädd ut? I alla fall. Välkomna tillbaka till Café och Ring. Avsnitt 6444. Jag heter Emil Ring. Bakom kameran så har vi Sveriges smalaste man. Stig filmar. Nej, det är inte du. Det är Robert Ekblom, Eklombos, Mangas, Logungus, Raffas, pappas, mammas, mimmas. Jag är den jag är. Vini Vidivici. Välkomna till ännu ett avsnitt av ett totalt vansinne. Idag har jag då inga gäster. Med gester. Men. En av mina bästa vänner. Är inte här. Robert Ekblom. Han är bakom kameran. En av mina sämre vänner. Som jag troligtvis har druckit mer Guinness med än någon annan. Förutom Stefan Klare. Han är då utnämnd till bartender. Topp 10 i Sverige. Och har varit i många år. Han har bara fått jobba i skuggan på något sätt. Och jobba i någon slags dunkelverksamhet. Likt Jeffrey Dahmer gjorde. Nej, så jävla dålig är han inte. Det här är en person som jag höguppskattar mer än någon annan. Han är otroligt rolig. Han är klipskare än de klipskaste på Klippiga bergen. Det här är en person som borde ha varit en karaktär i Tintin. Det här är Erik Andersson. Välkommen. Woho! Publiken går. Det var Erik som sa det där. Jag testar vänster först. Ja. Välkommen. Tack. Erik Andersson. Stort tack. Long overdue måste vi ändå säga. Det här är en person som då är, jag jobbar kanske närmast med. Tillsammans med Jögga och Janos. Det är två greker som jag driver det här Facit med. Men Erik Andersson, barchef på Facit. Och nu också utnämnd då av restaurangvärlden och gastronomipriset. Mm. Bartendernas bartender. Det, ja. Och det här ska sägas att jag tror på riktigt om man pratar med bartenders runt om i Sverige och blir serverad och sitter här eller vilken bar som helst. Det är bättre att sitta på den filma stolen. Här ska den man sitta. Bättre, ja. Om där. Man sitter på stolen här då så tror jag på riktigt att det är många bartenders och vi i branschen som vill bli omhändertagen av Erik. Du har ett helt unikt sätt att ta hand om folk. Men jag tänkte fråga så här. Tack, snälla. Hur lång är du? Med eller utan skor? Nej, jag ska. Grattis till nomineringen. Tack. Kul att du äntligen är med. Vi har ju försökt få med dig flera gånger. Men det här har varit en kostnadsfråga för att Robert är så satans snor. Mm. Robert tog ett låd nu. Nu är vi inne på mig igen här. Ja, Robert, det är ju Roberts kanal. Café hej, hej. Ablombos. Tjockiskanalen nummer ett. Café Kritan. Café Krita. Vi behöver inte prata mer om. Söndagar på Facit. I alla fall. Ta ett steg till vänster, Emil. Du är för mycket bild. Jag gillar Erik bättre än dig. Men det där är vänster. Min vänster. Din vänster, ja. Den andra vänster. Så, nu är Erik. Nu har vi space. Moonwalk. Ja. Nej, men i alla fall, Erik är ju någon som jag har jobbat med ganska många år på, i olika konstellationer. Ibland har det varit djur, ibland människa. Kentaur. Kentauros. Så idag ska vi göra en Kentasaurus. Kentasaurus är ett otroligt namn på drink. Ja. Erik är ju en inspirationskälla för jävligt snygga bartenders. Men det är ganska många fula bartenders. Som ser upp till honom. Han är också väldigt ingen nämnd, men... Lägg ut! Lägg ut! Lägg ut! Lägg ut. Erik är... Lägg ut! Erik är 207. Och... Världen som en fjällko. Ja. Mm. Nej, men... Nu ska vi... Kan du vara tyst? Vi spelar in ett avsnitt här. Kan du vara tysk? Nej, lägg ner. Erik är för mig en jättestor inspirationskälla hur jag jobbar och hur man är mot gäster och... Ja, men hur man ska vara som människa. Lyhörd, alkad, sentimental, monumental, Erik Andersson.
Hur börjar det här? För nu tar vi ändå med dig som människa. Ja. Men bartender grejen, varför bartender? Ska jag berätta för dig. Ja, men det började väl i tonåren någonstans faktiskt, som någon sorts intresse som jag inte riktigt själv tror jag fattat att det handlar om det här, alltså att stå och jobba med det. Men jag tyckte det var kul med prylar och glas och köpte någon shaker. Jag tyckte så här, fascinerande, drogs lite till det estetiska. Liksom det konstnärliga. Var Tupac shaker en bidragande faktor? Det kan man säga. Men double shot senare så... Ja. Nej men jag tror det var någonting som jag kommer ihåg, så att det tyckte jag var ganska kul innan jag ens liksom började dricka. Och sen började man ju dricka. Och här är vi. Ja. Nej men fort resan. Ja. Nej och så börjar man liksom blanda grejer, alltså när man blir lite äldre så börjar man så här, ja men kul att blanda drinkar hemma ändå, och höll på ganska mycket med. Men höll mamma och pappa på med det här? Nej. Inte, det var metamfetamin. Ja, det är som Trailer Park. Nej, jag har ju träffat hans mor och far är väldigt trevliga. Ja, inte överhuvudtaget. Nej, inte så. Inte något inte att vi liksom, att det är dags att drinkar hemma och sådär överhuvudtaget. Utan, jag vet inte var det kommer från riktigt faktiskt. Men du har ju var ganska intresserad av kanske att laga mat och smaker. Det var väl en grej kanske så, men... Ja, men det, för jag vet att du är väldigt kreativ och från väldigt musikalisk. Hade du några drömmar? När du var yngre, du vet att det musikaliska, att du ville lira och bli någon större idé? Nej, kanske en kort sväng, men det var inte samtidigt inte den, nej, det var aldrig något jag så här. Det blev mer att gitarren blev shaken på att, ja men förstår du, du vet så, för många bartenders är ju otroligt socialt begåvade och väldigt så här, de har ju sin, en bar är ju en scen. Absolut. Och sen finns det rockstjärnor om det, och vissa är väldigt mycket större, vissa är ju, alltså vi säger ett coverband när de jobbar på vissa barer. Och det vet man ju själv. Vi nämner ingen, men... men vissa är verkligen ett coverband när de står och jobbar. Och gör drinkar som alla andra gör. Och kanske inte kommer på så mycket själv. Medan vissa är rockstjärnor och kreerar och skapar. Mm. Precis som absolut de största artisterna. Och då är väl du någon slags Bob Dylan i det makande vi har i Sverige. Måste man väl säga. Det är fint sagt. Ja, det var otroligt. Ja, faktiskt. Det är en t-shirt. Ja, det är det. Ja. Jag är gilsimad. Nej, men där någonstans så då tror jag att så här, det är kul i sig, men så märkte jag ganska tidigt att man kunde göra grejer, alltså whatever, på en fest, skitsamma. Och så gjorde man någon glad, för någon smakade och bara så här, men fan, okej, okay, får jag också... Ja. Liksom. Ja, men det är väl det som är den... Det var det som fångade på riktigt. Exakt. Att här, blanda en drink är inte... För mig är inte det... Det är ju skitkul också. Det är en hobby. Alltså, på något sätt. Ja, det blir ju, absolut. Ja, det är ett intresse, en hobby, sprit, alltså allt det här. Men att göra det, vad det liksom... Yrket för mig handlar om är att förverkliga det i den här kopplingen. Inte, men är inte det precis själv, så precis som musiker gör? Att man skapar en låt, man skriver någonting, man försöker förmedla en känsla. Och när någon hör det... Så får man en reaktion, precis som när du gör en drink, så får du en reaktion av gästen. Och den ultimata grejen är det man faktiskt gör för att få en egen boost och självförtroende. Visst. Nej, så då drog jag sen och gjorde en, gick EBS, European Bartender School, när han polare. Kom hem tillbaks till Carl. Jag gick IBS och fick en stomi på sig. Ja, fick ju sluta dricka då. Kom hem till Karlstad där jag då... bodde, kommer ifrån. Så att, och började jobba med det här direkt samma vecka. Ja. Eller jag hade ju liksom gjort lite pass innan, men då var verkligen så, nu kör vi. Yes. Och... Sa du det också när du kom? Ja. Nu kör vi! Jag är så jävla redo, va? Ja, typ så. Ja, hybris.se. Nej, inte riktigt så. Men då... Och då var jag fast direkt bara. Första, alltså direkt bara att stå och verkligen på riktigt jobba med det. Och, vilket jag sagt hade gjort lite innan, men så här nu... Men det är väl där, när jag gjorde någon slags intro till dig, det är det jag menar också med att du är bartender. För att den här delen är väl det du tycker är 100%. Roligast. Det här är min liksom... Safe zone. Ja, men det är exakt samma grej som att ha en... du har en egen fest med dina egna gäster, med dina... Och du vet inte riktigt vad som händer, men du vill bara att det ska bli en så bra kväll som möjligt för alla inblandade. Men om då jag skulle då sitta här, det gör jag inte, för man får inte gå ut på sin egen bar. Här på facit. Men vad skulle du göra då för att få mig att bli så här, fan,
Emil ser ut att vara lite ledsen. Mm. Lite nedstämd. Mm. Alltså ibland måste man ju känna av när det är ett lost cause, så att säga. Ja, och det är jag. Ja. Lasta casas, som det heter. I ja. Nederländerna. Britt. Gör ett lasta casas. Alltså. Nej, såklart inte. Men vad var frågan? Frågan är, vad skulle du göra till mig om jag var lite nedstämd? Just det. Ja. Då. Min familj har dött. Ja. Jag har fått... Tyfus. Tyfus och coolare. Min bror Tifus har fått ett tifo, ja. Uppkallade sig själv. Det står, du är idiot, ja. Och av en... Djurgårdens fans. Ja, som är utanför. Som är utanför stan. Ja. Umeå, 65 mil, ja. Stockholm. Mm. Ja, då är det tufft. Då är det tufta. Tufft. Mm. Vad skulle du göra då till mig när jag har en sån dag? I drinkväg tänker du eller rent? Yes! Ja. Ja, det är dit vi försöker konkretisera. Konkretiseras. Det är också ett svårt ord. Vi kommer skriva in förklaringen för det. Nej. För våra jävla följare är ju inte så många. Så alla förstår som är lite tröga. Så gör vi. Ett drajaglas kan vi ta. Det tror jag du hade tyckt var gott. Ett drajaglas. Ja. Den fanns det. Teamplay. Ja, otroligt. Nej, men nu vet jag. Jag vet ju lite vad du gillar. I vanliga fall kanske jag hade pratat lite först. Alkohol. Ja, jag tror också att de som följer den här analen förstår vad jag gillar. Ja. Lite det är inte skitsvårt. Nej. Nu ska du få en liten kärtstartare här, kan man säga. Ja, men typ. Chack och lakrits. Det är ett bra namn. Nej, vi kör ju här. Här har jag gjort ett socker på... Det här är... Stout från Omnipollo tillsammans med helt vanligt bryggkaffe. Är det deras Noah eller? Och Noah, ja, precis. Ja. Pekankakan, stouten. Ja, ja. Pekannötspaj möter då kaffe. Ja, precis. Kaffe och socker såklart. Och hur gör man det här då? Då värmer du bara, kokar du upp då stouten och tillsätter kaffe. Det är sprit här, det här är väldigt brytt. Exakt, det är bara lika delar har jag sagt faktiskt den gången av kaffet. Så att, ja, det kaffe och stout helt enkelt. Ja, precis. Bara i sin renaste form. Renaste form. Ja. Och sen vanligt strösocker. Ja. Lika delar, yes. Alltså vätska. Och då värmer man upp det här. Ja. Det är bara ett sockerlag och som en syrup helt enkelt. Ja, ja. Exakt. Precis så. Får jag smaka bara som det är eller? Det tycker jag, verkligen. All right. Ja, du har redan, du löste den då. Ja. Ja. Jag äger ju barn. Ja. Då, nej men sen går vi på med ett redigt mått akvavit här va. Och det, vilken akvavit har du då? Det här är en, ja men semi-ny ändå. Det har funnits tag, men det är ju Norrbottens akvavit helt enkelt. Ja, hur fan vad bra den är. Ja, det är otroligt. Mycket fänkål, ja men så här ganska modern och fräsch i stilen, bra drink. Vi jobbar ju, eftersom du är ändå bara på facit och vi jobbar väldigt mycket svenskt. Hur högt skulle du ranka den här bland akvavit i Sverige? Ja, i skalan, eller är det, ah, nej, men eller är det placerings... Placeringsmässigt. Hur högt upp är den här, för jag vet ju hur mycket du gillar akvavit. Ja, jo, det är sant. Du men, har ju som... lite problem med akvavit. Ja. Den här... Ja, men i sin stil skulle jag absolut ranka den i en topp 3. Håller med. Den, som sagt, lätt, fräsch, verkligen en drinkkompatibel, alltså en cocktail akvavit. Också supergott såklart att dricka kanske på midsommarbordet eller sådär. Verkligen, så. Verkligen. Men ja, det är väl roligt som vi alltid försöker premiera. Vi jobbar ändå ganska tajt. Jag är inte med och jag kanske mycket drinkar på facit längre, men vi har ju alltid en dialog om hur vi gör drinkar. Absolut. Akvaviten har alltid varit ganska vital i det vi håller verkligen på med. Och det här blev nästan chockartat hur bra den här var när den kom. Mm. Mm. Nej, men akvavit är verkligen så. Det är tradition och alltså rent historiskt vad vi har hållit på med länge i Sverige. Mm. Men samtidigt nu så kommer det en massa nytt kul som visar på att man kan förnya det, jobba innovativt. Både med kryddsättning och vad man sen gör med om man lagrar på olika sätt eller till sig. Ja, massa kul som händer. Så att, det är inte stagnerat liksom. Nej. Vilket är viktigt. Det är väl också en bransch som så här, det här är en bransch som aldrig kan stagnera för att det finns så mycket, precis som dig och många andra, så är ju hela branschen bygger på att man försöker att göra, det går aldrig att skapa en ny drink, för det finns alltid något att härleda till, men det går alltid att hitta kombinationer
som ibland är inte skapade, och det här är väl kanske en sån. Ja, jo, bra summerat. Vi har en affär. Vi har en affär. Nej men exakt. Men om du får ranka då topp tre porrstjärnor, vilka är det? Vilken kategori? Porrkategorin. Ja. Men drinken heter just Ebony. Nej. Oj, men... kanske inte gör. Men här tänker jag tre saker du gillar. Jag vet att du uppskattar högt. Det är då akvavit, stout. Svarta brudar och stout. Okej, okay, gör det. Ja. Akvavit, stout och kaffe. Ja, i någon sorts jävla epiphany. Epos. Ja. Ja, tänker jag. Epos. Mm. Får vi testa det här? Robert, du ska också få testa. Yeah. Kör du bil idag? Ja. Jag är språkrör för Miljöpartiet sen i måndags. Mm. Jävlar vad roligt det blir. Vet du vad jag tycker att det här är? Det här är grillfest. Mm. Alltså grillchips från början. Förstår du vad jag menar då? Att de här caraway då och dill fröna kommer fram på ett jävla trevligt sätt. Men det är också att det blir... Nu är det tyst Jesper, du spelar in ett avsnitt. Förlåt, jag satte lite faktiskt. Ja. Grillchips. Grillchips möter kaffe. Mm. Skulle jag säga att det här är fast på ett jävla trevligt sätt. Det är att man känner de här grilltonerna. Verkligen, ja jo. Det är... Mm. Det finns något animaliskt i det som inte är jobbigt, utan det är mer som så här, man sväljer det. Smakar fond typ. Off, tamme fan. Det är fond. Mm. Grilljosen. Ja. Vad är för fonder? Hörru. Fonus. Handelsbanken. Deras fondsystem är ju helt otroligt. Kött lite fond. Tips också, ring Handelsbanken i Östersund. Mm. De har lite så här fondride nu. Vad har du mer? Fondvägg. Ja, ja. Snyggt. Fondefil. Fondy. Fondy. Ja, men jävligt mycket för Fondy Erik. Ja. Testa det här hemma. För er som har lite... Ja, för er som har lite balls. Det här är ju en jävla pangdrink. Det är gott. Ja. Stift och... Det går det här och beställer då på Facit, till exempel? Ja, absolut. Det här kommer ju... Så det här kommer gå upp direkt. Ja. Weber. Weber. Nej, men det här 100% att, och det här är ju, det går ju att testa med all möjlig sprit och se, det här sockret är ju skitgott med det mesta. Det är en ny meny som kommer nu ganska snart, ja. Där man gör lite roliga timmen, och det här är väl verkligen roliga timmen, ska jag säga. Mm, ja, absolut. Om man ska hårdra det. Mm. Sen kanske inte den här kommer, men då kan man ju säga till Erik, han ser ut så här. Bild på Trump. Mm. Exakt, lägg in Biden. Ja. Ja, nej men det är... Sen Erik, lukta ammoniak. Ganska trevlig. Kläs i vitt. Ja. Det är det här. Det är det här. Oh! Skit i det. Toppen. Toppen tippa. Då ska vi testa nästa skit då. Mm. Vad kan det vara? Nu gör vi mer Pacquavit tycker jag. Mm. Pac-Man. Pacquavit. Pac-Man. Erik Pac-Man Andersson. Ja. Farsan hans var ju Pac... Han jobbar på Assi Domän, pappa din. Det var min pappa det. Ja. Jag jobbar för SCA, min pappa. Swing and a miss. Vad swinger på alla? Nu ska vi göra en... Swingers känner vi till. Swingers and a miss. Swinger. Vi fortsätter spritigt. Jag gillar ju spritigt. Så är det ju. Så att jag dricker nästan enkom... Och det då? Har du märkt att det blir problematiskt? Kan vi ta ett annat glas? Herr Andersson. Jag lyssnar. Ja, okay, ja. Han lyssnar inte. Bra. Känner det här är radio. Bara för er som inte riktigt var med. Har du märkt, eftersom du är lite mer spritigt lagd, märker du själv när du förklarar hur du förklarar en drink, då kan ju du förklara för mig till exempel, men det här ska smaka det här och det här, för det här tycker jag blir bra. Och jag förstår det för att jag är genial. Men vanliga människor, förstår de vad du menar då? Eller säger de bara ja, tror du?
Ja, det är en bra fråga. Säkert ibland att folk säger ja. Mm. För så är ju folk. Man vill ju inte... Ja, men vi är ju säger det. Och ja. Det har vi alltid varit. Jo, man vill inte verka dum. Det har varit aldrig några transiteringståg i någon annan verklighet. Inga frågor är ju för dumma. Det är viktigt att tänka på. Hur? Som gäst. Okay. Det finns för dumma frågor. Jo, men ja, vi kan ta dem. Men vilken är den dummaste frågan du har fått? När det kom... Oj. Alltså du vet så här, bara att, även för att du säger klockan det här stannar, nu, liksom. Nej men du bara så här, hur lyckas du komma hit? Hur lyckas du få dörren? Har du någonsin känt så här, vilket jävla skåp liksom? Jo, men det är för många gånger för att, nej, ja. Nej, jag får fundera lite på den tror jag. Ja. Jag har inget... Men vi har ju öppet i två idag. Ja, exakt. Det här är live. As always, live. Nej, men sen är så hur man pratar, precis som du säger, jag pratar med dig, vi kan prata på ett sätt. Mm. För jag vet att vi kan hoppa. Alltså vi har broar, vi hoppar bara över massa steg och så kan vi prata om ett sätt, på ett sätt om saker och då fattar vi. Det gäller där vi jobbar ju med det. Del av det är väl precis som alla andra yrken i det man håller på med. Ja. Vi har ju vårat lilla skrå, ja. Det är väldigt skyddad ja. Verkstad, framförallt på Facit. Ja men vi jobbar med det här, vi jobbar med svenska, ja. Vi har varit supernördiga, vi har ju våran lilla bok, jag och Erik, där vi rankar det vi tycker är det bästa från Sverige och det är också det som är på hyllorna här. Mm. Men det är också det vi är väldigt, väldigt nördiga i. När vi pratar om saker som kanske inte vi har lika mycket koll på så är vi mycket mer rörliga i vad vi håller på med. Och man pratar också i andra ordalag. Men att exakt, här kan vi vara precis. Stentuffa. Jo, exakt. Det är vad vi håller på med. Det är en stor del av att kunna känna av ganska snabbt egentligen. Det är inte så lång tid man på sig ofta med en gäst. Det är ganska kul när gäster kommer in och ska förklara hur vi gör. Ja. När personen i fråga jobbar som stenläggare i Vasa. Klassiskt. Ja. Yes. Nej men precis. På tal om stenläggare Vasa. Det var en jävla pangövergång alltså. Ja, på tal om övergång så har vi då köpt en bro faktiskt. Lite yes. Mera skvitt. Ja, gärna. Den här är från O.P. Andersson. Det står på, ja. Här måste jag framkom. Och det är helt klassisk O.P. men som sen har legat 18 år på gamla whiskyfat från Skottland. Ja. Så gjorde, nej men då gjordes det här år 2000 och sen har man egentligen bara gjort det en gång och så fick det ligga. Och så efter 18 år så sa man att nej men det här nu tar vi den. Om man gör ingen cut på det här, alltså du vet man späder inte utan det är cask strength. Nej den är späd. Den är späd ja. Ja. Det är 40. Med vatten. Med vatten. Går det här att få tag på? Nej. Svar nej. Nej. Kul. Lycka till att blanda den här hemma. Nej, den här går inte. Sista flaskan som såldes i Sverige på Semlaget var i Luleå. Råkar veta. I Luleå? Ja, faktiskt. Jag scoutade och då var det någon flaska som fanns i en Norrlandsbutik. Det var Luleå. Men det här var flera år sedan. Så någon i Luleå har bra smak. För dig jävel! Från Luleå. Hör av dig. För jag... Det är en kille som hörde av sig faktiskt. Han är beredd att bra ganska mycket för det här. Jag skulle säga... 25 spänn. Ja. Nej, det här är faktiskt en av mina, kanske mina absoluta favoritprodukter. Den är så jävla, alltså just att du har akvaviten men också whiskyn på ett jävligt, ja den har verkligen kramat ihop sig. Vilket är jävligt coolt. Och sen har vi en lite nyare produkt. Den har legat 20 månader. Amerikanska ekvat, men är äppelsprit från Katvik i Skåne. Just det. Mm. Och de har ju vi jobbat med ganska mycket. Ja. Det här är väl Martin Lundgren som har varit exakt, med. Exakt, precis. Det är bara aromaäpplen. Ja, exakt. Så att de har haft det, de har haft en produkt de har släppt tidigare som har legat på sherryfat ganska länge. Yes. Men då tillsammans med dem och med Martin så ville vi ta fram en sprit hit i Facit som vi kunde jobba med i drinkar helt enkelt. Men var inte det också en av de första spriterna vi fick till Facit? Du vet, för vi, innan vi öppnade Facit så jobbade jag och Erik nästan ett halvår och beställde in sprit, vilket inte var så svårt. Men vi testade väldigt mycket sprit. Och Katvik var en av de sista vi fick in. Mm. Men det var också den som blev någon slags så här, ögonöppnare för oss. Där vi såg att så här, blar, vad cool sprit man kan göra i Sverige. Mm. Verkligen. Och sen har det där utvecklats väldigt mycket mer. Men det var, jag kommer ihåg att vi rankade den här så otroligt högt. Ja, för vi sa så här. Om bourbon hade gjort i Sverige så hade det smakat så här, exakt. Fast med äpple. Ja, precis så. Och sen tycker jag också kul, för just äppelsprit har vi provat ganska mycket. Och det är ganska mycket äppelsprit som inte är... Sådär. Ja, men som inte blir... För svenska äpplen är inte liksom... Såhär. Det är väldigt mycket äppelsprit som är sådär. Mm. Men inte sådär. Punch. Puncha. Punch också 5 på hebreiska. Exakt.
Lite socker. Ja. Vanligt, hederligt sockerlag. Bara för att balansera upp det här. Just det, och då rör vi den bara. Ja, bitter ska vi också. Tror jag inte, det var ett tag sedan vi började med det här. Men ja. Just det, men du... Det har jag alltid först egentligen. Jag tänkte, när du jobbar nu och bara gör det här, hur känns det nu då att vara nominerad som en av topp 10 i Sverige? Tycker du själv att det är long overdue? Eller tycker du själv nu att så här, men nu har jag fan peakat det jag håller på med? Varken eller, tror jag. Nej. Alltså... Ja, det är gott. Ja, lite mer här. Nej, alltså det är sjukt hedrande. Alltså, det är ju... Tycker du, blev du på något sätt, för du är ju inte en person som är så väldigt känslostyrd kanske. För nej. Jag är Erik privat, men skulle du känna själv att det är sånt där, det här är någon slags high point i karriären liksom? Att det här är... Nu pikar jag. en pik är det ju av något slag, såklart. Att det, men det är ju inte... Det är den lägsta inte... piken då? Ledande fråga. Nej, så känner jag väl inte. Utan det är väl bara en... Väldigt mycket blandad nu. Ja, men jag måste ge mig lite extra grejer, fan. Just. Det blir riktigt gott. Det här jävla måttet du. Spelar ingen roll. Ja, men det har jag i huvudet. Nej, det här får jag göra sen. Den är inte så snår heller i just måttet. Nej, det är det inte. Måttas var ju en av dina absolut värsta fiender. Nej, men jag hoppas ju inte att det är peaken. Jag hoppas inte att jag nu bara skiter men allt och dalar. Men man känner om det här är den lägsta punkten, ja. Så går det uppåt nu. Ja, det är väl ett absolut ett bra sätt att se på det. Ja. Det tycker jag. Nu får du dricka den här. Det blir ju någon sorts old fashion här, eller som vi gör liksom... Old fashion stil av drinkar här, fast med helt andra grejer. Jag säger som Kostas, helt annan level. Mannen, myten, legenden. Erik Andersson. Tack för att du kom. Tack själv. I och med det så avslutar vi det här jävla avsnittet. Avsnitt nummer 6444 är till ända. Vi ses på Arlanda nästa vecka. Vet ni varför? Ska vi ut och flyga? Vet ni var vi flyger? Fuck you, landet!